Ja, välkomna hit till Schlagerspaning. Mm. Och med oss i studion har vi Benjamin Ingrosso. Tja. Trevligt. Välkommen hit. Tack så mycket. Vad kul att träffa dig i så här real life. Man har ju sett dig så mycket på tv och sånt, så det känns nästan som att man... Som vi känner varandra. Ja. Tycker du att det är jobbigt? Nej. Eller så att folk bara, det är du. Nej, gud nej. Bara om vi är trevliga. Mm. Ja. Ja. Men vad härligt. Mm. Vi tänkte alltså direkt börja prata lite om... Du är ju verkligen var liksom ett musikaliskt geni. Du kan spela jättemånga instrument, du skriver din musik, du dansar, du sjunger. När började det här? Liksom, när började du inse att det här är ju något jag verkligen brinner för? Det här är livet. Oj, typ sen jag minns. Ja. Kanske var två, tre. Sen började jag skriva låtar när jag var 6, 7. Mm. Men hur börjar man skriva musik när man är 6 år? Då åt jag sand. Ja, det gjorde säkert jag med, bara att jag skulle låta samtidigt. Men jag vet inte. Det var bara att jag hade melodier och så... Ja. Poppar de ut. Jag vet inte, jag spelade in mycket på min mobil, som jag fortfarande gör idag. Mm. På inspelningar liksom. När det typ gamla dyker Sony Ericsson-mobil hade jag. Så då, det dyker upp när som helst, var som helst och typ hur som helst. Vad gjorde du med det då när du var liten? Jag sparade det och sen så, så spelade jag in... Fick jag spela in 2 låtar faktiskt i en studio när jag var typ 8-9. Ja. Var på en av de låtarna släppte jag. Men du har ju gjort det här väldigt länge. Mm. När insåg du att det här kommer bli min karriär och det här ska jag satsa på helhjärtat? Jag insåg det nog när jag var 9. Ja. Sen så hade jag ett så här, du vet, tonårsbreak där man bara såhär, fan, jag vill göra något annat. Jag vill bara vara låtskrivare eller... Mm. Jobba liksom bakom typ. Men just att jag ville bli låtskrivare då var fortfarande liksom. Men sen så när jag var typ 16-17 igen så kände jag, nej, jag vill nog göra artistgrejen för att jag vill vara på den där scenen typ. Men var det någon gång då under tonåren som du tänkte att nej, jag kommer aldrig syssla med musik, eller har det alltid Jo, varit... musik var alltid när jag inte ville bli artist ville jag ändå vara låtskrivare och producent. Så det är liksom det har alltid funnits där liksom. Men i skolan och liksom så här under, för ibland när man har så här stora drömmar så kan ju det är alltid massa så här små jävla idioter som ska typ trycka ner en och ju skämta om en och vara liksom väldigt anti ens dröm. Mm. Har det varit mycket så för dig eller har du fått väldigt mycket stöttning och uppbackning redan från början? Ja, nej, gud nej. Det har varit skitjobbigt helt ärligt. Eller säg inte skit, men alltså det var nog inte skitjobbigt för mig, för jag gick här på Östermalm i skola i 10 år. Eller inte 10 år, nu ska vi se. Jag gick från 0 till 3 från där. Jag var 10 år när jag slutade. Ja. Och då blev jag mer utfryst. Mm. Så det var mer att jag inte hade kompisar. Och att jag, men jag var väldigt lillgammal när jag var liten, så jag stod och showade ändå. Fast jag hade ingen som... Jag hängde mycket med mig själv. Gud, nu blir jag och, men när jag gick hem så kände jag mig aldrig att jag var mobbad. Utan jag var rätt så här, aha, men jag tänkte mer att de inte fattar min grej. För att alla spelade fotboll och sånt och tyckte saker som jag tyckte var jätteintressant. Så det var inte så att jag ville klicka med dem, för att det fanns inget som de gav inget mig. Inget gemensamt ändå. Nej. Nej. Men sen kunde det vara typ, jag gick en termin i gymnasiet och sen hoppade jag av. Men då minns jag att då var det så här. Då brukade jag på rasterna gå ner till musiksalen. Ja. Så drog jag igen gardinerna och satte jag och spelade piano på rasterna. För att nej, jag liksom, för då var det att jag så här, kunde jag nästan skämmas att jag satt och spelade. För att det var ocoolt. Vilket så här, det är ju patetiskt att man gjorde det. Men jag tycker ändå att det finns någonting i det. Att, det liksom, att man kan titta tillbaka till det på det och vara så här, fan, jag gjorde ändå min grej. Fast jag kanske inte ville visa det för andra. Men så det är det jag tycker folk, ungdomar som verkligen kör på sin grej och inte skäms, blir jag så imponerad av. Mm. Ja, det är ju verkligen en förebild där, att bara så här, skit i alltså de som säger att man inte ska satsa på sin dröm. Alltså, för att liksom här står du och är med andra året och släpper låtar och skriver musik. Ja. Och liksom, så att det är skitcoolt, alltså verkligen imponerande. Tack. Verkligen. Men du har ju vunnit Lilla Mello. Det var den låten som det var, men den har du skrivit själv. Ja, det var en av de 2 låtarna. Men den är ju fan bra. Tack. Den är ju på riktigt bra. Och riktigt diggvänlig. Ja, det är nog den största hittar jag fortfarande skrivit, tror jag. Men så går du nynna på den ibland när du typ städar eller Nej, det gör jag inte. Jag faktiskt så händer det att jag går på stan och folk, några ungdomar skriker, sjunger låten.
Är det kul eller inte kul? Jo, men det är kul. Ja. Det är roligt. Alltså det sjuka är när liksom typ 8-åringar kommer och sjunger låten. Och jag var så, du var inte ens född när jag sjunger låten. Var det 2006 kanske? Kan det ha varit. Ja. 2006-2007 någonting. Bra. 11 år sedan tror jag. Duktigt. Alltså bra framträdande måste man säga. Ja, ja, för det verkligen. Syns ju också redan där att du kör ju verkligen din grej. Det är ju inget halvhjärtat. Nej, i min vanheden look. det var mitt krav. Jag ville se ut som vanheden. Ni haft och just det. Vita skor. Och det gick igenom. Det gick igenom. Ja, du vann ju. Så de trodde jag skulle ville ha på mig något så här coolt. Men jag var så, nej, jag ska ha hatt och kavaj som vanheden. De bara, som vanheden? Mm. Ja, Jönssonligan. Alltså det är ju på väg till Italien. Jag älskar Jönssonligan även. Ja. Men om vi pratar musik. Mm. Vem eller vilka inspireras du mest av? Oj. Alltså jag inspireras av typ allt från 70-80-talet. Mm. Mm. Alltså allt från liksom Bee Gees, Beatles, Michael, George Michael, Tony Braxton, vad heter hon då? Ja, men du vet, Michael McDonald, alla så här gamla som ungdomar inte har så, så bra koll på. Alltså. Men som, ja, Perry Austin, allt sånt där. Och sen så i dagens musik så inspireras mycket av liksom, mycket mer av allt möjligt. För att idag är allt så blandat. Ja. Så det kan, liksom, jag kan inspireras av en låt som någon artist har gjort, men inte liksom hela den grejen. Men typ så här, Bruno Mars tycker jag är genius. Och jag tycker en tjej som börjar komma nu som heter Sa, tror jag. S-Z-A. Hon är skitbra. Camila Cabello tycker jag är skitfin. Alltså det finns så mycket idag och alla har väldigt mycket olika grejer. Vilket jag tycker är nice att ta inspiration av hela tiden. Typ. Har du något så här drömsamarbete? Ja, det är väl mer typ, ja, men typ Bruno skulle jag vilja jobba med ändå. Jag jobbade med hans producenter och låtskrivare i LA, men jag har inte jobbat med honom själv. Nej. Så det vore fett. Det är en dag kanske. Alltså verkligen. Men finns det någon låt som du bara, det här önskar jag att jag hade skrivit? Oj, ja. Men varför alltså kom typ, inte jag på den? Ja men typ I Feel It Coming med The Weeknd och Daft Punk tycker jag. Det var that was my jam. Last du year. Bara, ja, det var fan. Sen tycker jag det är en låt som börjar bli stor nu som jag lyssnade på när typ ingen hade hört den. Den hade typ 7000 streams. Den heter Mine med Bazzi. Jaha. Som är, han är en upcoming artist. Den är sinnessjuk alltså. Mm. 2 minuter lång. Kortaste låten, men den är helt fantastisk. Ja, men det behövs ju inte mer om den är bra. Liksom. Nej, så är den är grym. Men du har ju stått på scenen väldigt mycket liksom, och uppträtt. Ja. Har det någon gång hänt någonting som liksom så här, varför händer det här just nu? Alltså vad händer? Alltså att det har slutat fungera? Oj. Att du har typ fått magknip eller liksom, har du tvingats vara med om något så här riktigt jobbigt på scen? Nej, inte riktigt. Alltså, peppa ta i trä. Ja. Men inte än. Nej. Mm-hmm. Sen vet jag att jag har små tick som jag stömmer på själv ibland. Vad är det? Men jag kom förra året till exempel när jag gjorde Good Lovin'. Då hade jag någon tics att när jag blev nervös och sjöng i början så började mitt öga göra så här. Och jag tänkte inte på det när jag sjöng, men när vi tittade efteråt så jag bara, vad fan? Jag bara can't focus. Bara hemskt. Så vi, och sen hade jag tics att jag gjorde så här. Men det är inte det ganska vanligt. Ja, exakt. Ja, men den jobbade vi ner. Men har du något annat så här move? Du vet när du får feeling och står där. Mm. Och så typ så här, vissa kan ju göra så här moves just för att få så feeling. Ja. Har du något sånt som du bara så här, vad fan är det jag gör? Men som du ändå ser att du ofta gör. Jag gör jätteofta, vilket jag så här, det är jättekonstigt, men jag tycker det är nice. Jag gör någon slags luftgitarr. Fast jag gör med händerna. Och så det är typ som när DJ står och du vet, gör så här. Så gör jag det fast jag typ spelar någon slags osynlig synt. Fantompiano. Ja, jättekonstigt. Okay. Men det har blivit lite av min grej typ, när jag kör. Så jag, du skiter i det. Jag skiter i det, jag gör det ändå. Vad äter du innan en show? Alltså, hur laddar man? Oj, jag hade önskat att jag fick äta god mat, men det får man inte göra. Mycket stress. Ja, eller man måste liksom hålla energin och då kan man inte äta pasta för att då blir man så här. Har du något så här som du gärna vill att du har i låsen? Ja, men det är väl typ så här varmt vatten med honung, citron och ingefära. Liksom. För halsen. Och sen ett äpple typ. Allt för halsen. För att sen, alltså, det är samma sak där. Hade jag fått önska så hade jag haft varma kanelbullar med iskallt glas mjölk. Ja, liksom, gud, det är klart. En jättegod äppelpaj typ, men det går inte. Äter du något speciellt efter? Då äter jag vad fan jag vill. Då önskar jag att de hade liksom hamburgare och skit. Men så det är nyttiga grejer typ. Sallader och sånt där. Ja, okej. Mm.
Men mat känns ändå som en stor del av ditt ja, liv. Gud, det är nog min största passion efter musik skulle jag säga. Absolut. Min farsa är krögare och min farmor är gammal kock och alla i min släkt lagar mat och sådär. Men är det inte jävligt jobbigt att bjuda dig på mat? Jag hade haft som plikt. Och då ska ni träffa min storbror, han är ännu jobbigare. Ja, och Bianca har jag hört också. Hon bara såhär, ja nej, men det var väl gott, men och man bara såhär, fan, och bjuda dem där på middag. Nej, vi var på en restaurang här igår och käkade lunch och min brorsa bara såhär, det här var skitäckligt, jag kan inte äta det här. Mm. Så de bara, okej, men oj shit, han bara, nej men det är ingen fara, det är inte liksom ert fel, det är jag som herregud. Så kom de in med nyrätt, de bara, smakar det bra nu? Ja, helt ärligt, det var jätteäckligt också, men det är lugnt. Alltså, men ni kan ju inte, jag kan ju inte göra någonting åt att jag inte tycker om det. Liksom. Men gud. Men det, då vet han också vad han ska göra, vad som ska förbättras. Ja. Så det är det jag tycker, att ska man vara kräsen och jobbig, då ska man i alla fall veta varför det inte smakar bra. Man kan inte bara säga att det smakar bra. Utan, men om du går bort till typ någon annan artist, vi säger Fona och bjuder dig på middag typ. Och du bara såhär, men nu så ska vi käka middag och ha det trevligt och dricka lite vin typ. Och så här har de kokat, alltså överkokt spaghetti. Mm. Och det är liksom ketchup och massa typ så här. Falukorv. Ja, men typ, vad äter du ändå? För du verkar ju väldigt såklart artig. Jag äter ändå. Grabbarna brukar faktiskt ringa mig och fråga om pastahjälp. Bara för typ en vecka sedan ringde Oskar mig. Pasta jag tänkte göra pasta med köttbullar. Kan du hjälpa mig med några recept? Ja. Så då hjälper jag dem. Och då är jag väldigt mån om att pastan ska vara al dente och sånt. Men vanliga, det här är så tuntigt att man frågar, men jag måste alltså. När jag berättar bara, men jag ska träffa Benjamin, de bara, fan snälla, typ. Jag bara, okay. Så vanligaste pastafelet folk gör. Att inte salta pastavattnet. Mm. Ja, det ska vara som havs. Jag minns när jag ett klipp och jag bara, men nu får han ju ta och ge sig. Liksom. Men du häller i ett typ ett halvt saltkar. Ja, det tror jag. Ja, men det för ett så, eller så här. Det kanske inte ska smaka som en kall sup. Men det är i alla fall som en saltsoppa. Liksom. Mm. All right. Och grejen att pastan tar inte upp så mycket av saltet. Nej. Så att du måste, för att om du gör bara så här, då finns det ingen anledning till att den saltar vattnet. Precis. Och det är typ, pasta smakar ju ingenting i sig. Nej. Men om du saltar vattnet och sen bara äter pasta efter det, så är pasta det godaste du kan äta. Då behöver du ingen sås eller någonting. Så din favoritpasta? Det är pasta med vitlök, chili och olivolja. That's it. Vet du att jag tror typ att Paolo sa typ samma sak eller något. Och det var så här, nästan alla som är riktiga pastaproffs bara, nej men typ vatten och pasta typ. Man bara, fast med allt gott som finns som du kan gojsa runt. Nej men det är det. Italiensk matlagning handlar bara om enkelhet. Ja. Starka smaker. Men lite. Tre ingredienser typ. Okej. Okay. Så om man ska bjuda dig på middag, då vill du gärna ha en pasta, fast den inte är som din. Ja, men typ pasta med smör och parmesan och så tycker jag är fan vad gott det låter alltså. Och det är inte jättesvårt liksom. Nej. Tänk att vi glider in lite på Mello. Mm. Vad är det roligaste med Mello? Oj, vad är det roligaste? Ja. Ja, men det är väl typ att man får under en kort period träffa så mycket människor. Mm. Man är ju verkligen så här, det är ju nya ansikten varje dag. Och man hamnar ju någonstans i en grupp av människor som har samma intressen. Så det är inte svårt att prata med dem, utan alla, man har någon koppling med alla. Vilket jag tycker är skithärligt, och man kan jamma i pauserna och man får se hur andra tänker och sen att få vara med mitt liksom skivbolag och gäng och liksom. Man är lite avis på när ni sitter där och väntar på besked runt bordet. Jag har alltid tänkt att det är jag inte där. Avis alls. Det låter ju jättejobbigt tycker jag. Jag menar så man vet så här, inte vad som kommer hända, så är man så rockstar och sitter där och hela Sverige kollar. Ja, det får jag panik på faktiskt. Och inte för att jag så här får panik över att jag ska åka ut eller någonting. Nej. Det är bara att den här musiken de bygger upp och väntan. Jag får panik. Kameran i ansiktet. Ja, det är skitjobbigt. Och, men du har ju liksom varit lite så här i rampljuset, bland annat från att du har kända föräldrar till nu. Mm. Vilken fråga är du mest less på från journalister? Och du får gärna, även om vi har ställt den, så fråga på. Ja, nej, men det är väl bara, framförallt när det är liksom så här bubblor som en lystalen, då är det alltid så här, vad tycker mamma om det här? Vad tycker pappa om det här? Vad tror du att min mamma tycker om det här? Eller annars har jag ändrat kef mamma kanske. Men nej, men det är väl såklart att de är stolta. Men det är bara för att de vill, jag fattar ju också, det är väl säkert, de vill höra
eftersom min mamma och pappa eller syskon är kända, så vill ju de höra vad de tycker. För att de, men det är inte så att de skulle fråga någon annan artist som inte har en känd förälder. Vad tycker din mamma? Utan nej, det är alltså jag fattar. Men är du less på journalister? Tycker du typ det här är kul? Eller tycker du ändå så här, fan min nej. Agent du får vara kille, typ. Nej, jag tycker det är skitkul. Du får gå härifrån. Nej, men gud, men det här är roligt. Det här är ju liksom så här, ni är ju faktiskt intresserade. Eller så här, det är roliga frågor liksom. Ja, bra. Jag älskar att prata med mig själv. Så ja, men alltså, ja, och sen eftersom att vi ändå så här, det är ju roligt, för nu har vi, man, det är ändå skönt att säga till en artist vad man tycker om dem. Ja. Man bara så här, men du är ju ganska otrevlig när man träffar dig vid röda mattan, för då är ju många så här, ja men gud, jag hatar att vara där. Så här, samma frågor just det. Hela tiden exakt. Där, tror jag. Nej, men jag försöker alltid att vara ändå genuint trevlig. För jag tycker man, alltså det att vara ödmjuk och sånt där, det håller längre. Ja, men så än är att det. Sätta på sig någon sån här roll att man ska vara cool eller så där. Det kan man få göra på scen, för att där är man en artist liksom. Men sen när du kliver ut, då måste du ändå liksom bara vara liksom, det måste komma från hjärtat. Ja. Typ. Exakt. Men Mello är ju en tävling som vi var inne på. Ja. Är det viktigt att vinna? Nej. Det är det inte. Alltså jag tycker någonstans, nu är jag ju med och tävlar, men jag tycker någonstans att man inte kan tävla i musik. Nej. För att alla tycker olika. Det är en annan sak att tävla i dans. För att där ser du, har han sträckta linjer eller har han inte det? Eller fotboll, satt han ett mål? Det finns parametrar som man kan precis, men musik är liksom, det är från person till person. Sen om liksom en större grupp gillar det här, fine. Men det behöver inte betyda att det är bättre bara för det. Så jag tycker att vinna är väl bara väldigt fett att en större mängd tycker att min grej är bättre. Men det är liksom man tävlar mot 25 andra akter. Så jag är bara glad att få göra mitt nummer och få liksom göra exakt så som jag ser i huvudet. Och att få den opportunity tycker jag är fetare. Liksom. Är det viktigt för dig vad andra tycker? Lite. Ja, men för att jag tänker mig ändå så här, att du verkar vara så här, verkligen att du kör din grej och har tidigare. Liksom, men det är ändå lite så här. Jo, men det sånt där blir också, för att alla mina vänner och familj och allting jobbar i samma bransch. Många av dem. Så det gör att när jag spelar upp saker för folk så är det inte bara så du vet, ofta så när mina vänner som jobbar i musik som inte har liksom familj och sånt i samma krets, då när de spelar upp så tycker alla så här, men vad bra det här är. Men när jag spelar upp för grejer för folk, då börjar ju de direkt kritisera om de inte tycker någonting är bra. Och det blir att man blir så här, shit, nu sa han någonting och så hon någonting och så vet man inte vad. Och då måste man till slut bara lyssna på sig själv och skita i vad andra tycker. Så det, och ju äldre jag blir desto mer fattar jag att att lyssna på alla håller inte. Nej, utan jag måste gå på magkänsla. Men, och det är en risk man får ta. Men jag gillar hellre att ta risker än att köra safe typ. Skitbra. Sen kan man väl fråga också innan vi går vidare, men på vem, alltså för man ändå undrar, du verkar vara liksom, vi fick se något klipp på när du var ute och du verkar vara väldigt så här pepp och rolig. Hur är du när du går ut? Gillar du att gå ut? Ett klipp när jag var ute? Ja, men från din födelsedagsfest. Jaha, och du, alltså, just du verkar vara så jävla rolig att festa med. Ja, vad kul. Hur, alltså så här, tycker du om att gå ut? Eller gillar du helst att typ vara hemma? Liksom? Nej, men jag skulle föredra att vara hemma. Ja, det där har släppt mer och mer tror jag. För förut hatade jag att gå ut. Ja. Då var jag den som bara så still för att det är många som kommer fram och man vet aldrig om folk kommer fram och bara vill prata med en för att man är känd. Och kanske spyr på mig egentligen. Och då vill de driva och säga, här, fan, vi tar en bild. Och man bara, ska du ta den här bilden för att gå och garva sen med mina polare? Eller sen, men sen finns det folk som kommer fram och bara, fan, älskar din musik. Ja. Och då är man ju bara så här glad och vill skåla. Eller fan. Ja. Men sånt där, så jag, där måste jag ändå erkänna att jag kan vara lite, inte supertrevlig mot alla när jag är ute, för att ibland kommer fram folk som bara så här, alltså vet du vad, jag tycker du är för töntig, men alltså, men jag gillar din musik, och man bara, tack, men snälla. Ja, jag förstår. Ja. Efter festen där det är lite likasinnade och andra artister, det är skitkul. Den, gud, jag vill också gå på den. Men så den är rolig. Alltså, vad jag minns så var den rolig. Man dansar och man skålar och spelas popmusik. Ja. Liksom. Men kul. Ja, faktiskt. Nej, men jag tycker det är kul. Framförallt så är det kul att gå ut med sina vänner. Det tycker jag. Och sen att liksom så här, sen jag och mina polare, vi har ju våra ställen vi drar till och där träffar vi nya folk. Och ja, man, exakt. Så det, jag tycker det är roligt. Men
Sen behöver man inte kröka varje gång. Nej. Alltså, det är kul att gå ut nykter också. Mm. Så kan man vakna upp och må bra. Lite bättre. Ja, lite bättre. Lite bättre. I alla fall. Mm. Mm.